Arne Domnerus, en jazzlegend som gick bort 2008 vid 83 års ålder. Sörjd av många musikälskare, både här hemma och utomlands. Men här och nu ska det alltså handla om Arne Domnerus son, Leif Domnerus. Leif är inte utövande musiker, men han har på sätt och vis ändå gått i sin pappas fotspår. Faktiskt var han redan som 10-åring en hängiven jazzfantast, och vad gäller yrkeslivet så har det väl också ständigt kretsat kring musik och olika former av kultur. Exempelvis har Leif under många år arbetat som kommunal kultursekreterare, främst i hemstaden Stockholm. Som journalist med stark betoning av jazzmusik har han verkat så här långt i mer än 40 år. Dels som chefredaktör för två fackförbundstidningar, Musiken och Symfoni, men också som frilansande kulturskribent. Under 3 år i början av 2000-talet hade han ett eget jazzprogram, Body and Soul, i Sveriges Radios rikstäckande P4-kanal med imponerande lyssnarsiffror på lördagskvällarna. Med sin fotograferande hustru Nilla har Leif levt och verkat sedan 1970-talet. Och alla de här bilderna som ingår i den här videon är för övrigt tagna av just Nilla Domnerus. Sedan hösten 2015 driver paret Domnerus en sajt som de kallar Din jazzportal på nätet. Adressen är domnerus.se. Som namnet antyder så handlar det om jazz i olika former. Reportage, konsertbevakning, skivtips och inte minst porträtt på betydande jazzprofiler, både inhemska och internationella. Leif skriver texterna och Nilla tar bilderna. Omkring 25 000 besökare kunde de räkna in redan det första året, och siffrorna stiger stadigt. Dags nu att alltså stifta närmare bekantskap med den välrenommerade jazzkännaren Leif Domnerus. Du har följt din pappas smak, så att säga, i ditt liv. Du är samma typ som din pappa. Du tycker om samma typ av musik. Stämmer inte det? Jo, det gör det väl. Men samtidigt så, jag kommer ihåg, pappa skrev i Aftonbladet krönikor. Jag menar, han spelade ju hela tiden. Han var kapellmästare när han var 16 år uppe på Vivex i Sundsvall. Han var ju väldigt brådmogen. Och sen vi säger att vi har kommit in när han är kanske 25 eller så. Så skriver han krönikor i Aftonbladet. Jag kommer ihåg att han satt och knattrade på nätterna när han kom ifrån spelningar. Jaha. På Nalen då oftast var det. Och då skrev han bland annat att han tyckte att Johnny Hodges hade en sån underbar ton. Och så läste jag det där och... Och så började vi gnabbas lite om det, därför att jag tyckte, då hade jag alltså börjat verkligen bli biten av jazz och jag hade fyllt 10 år, det var inte mer. Då argumenterade jag för att Charlie Parker hade ju en mycket finare ton än Johnny Hodges. Du var bara 10 år då? Jag var bara 10-11 år då. Och ja, tycker du det så tycker du det, sa pappa. Han... tycker jag var klokt av honom att han insåg att jag hade en uppfattning och den fick jag ha. Så att det har följt med mig hela livet. När jag var 12, då fick jag faktiskt vid ett par tillfällen skolka från skolan för att följa med pappa på repetitioner. För jag var så jättetänd på jazzmusik. Ja, det är konstigt, men så var det ju. Så var det. Och vid ett tillfälle så när jag satt där och lyssnade på radiobandet, Harry Arnolds radioband, på Europafilm, så kom Carl Erik Lindgren som var den tidens hippaste jazzskribent, kan man säga. Han skrev för Stockholms-Tidningen. Och han sa till mig att han ville intervjua mig, för han tyckte det var lite ovanligt att en så ung kille sitter och lyssnar så intensivt på jazz som jag gjorde. Och jag hade berättat för honom också att jag hade skickat in svar på frågor han ställde i sitt radioprogram som heter Jazztrumpeten. Förra veckan så tror jag var Tommy Flanagan som spelade piano. Och han storskrattade, så hur många 11-åringar, för jag var 11 då, det kommer jag ihåg.
hur många älvåringar som ens vet vem Tommy Flanagan är. Mm. Jag visste det, men jag tog fel. Det var inte Tommy Flanagan. Jag tror det var Red Garland som var rätt svar, det minns jag inte. Men han skrev en artikel om det där. Mitt jazzintresse, plåtade pappa och mig. Och sen, då var jag 12. Jag kommer ihåg att när han intervjuade mig så skulle jag komma ihåg att säga att jag är 12. För jag hade precis fyllt 12. Så att jag inte skulle säga fel och säga att jag är 11. Bara 11, va? Men du, alltså, du går vidare i din pappas spår på det viset att på ett sätt så är du i centrum av svensk jazz. Du har en sajt som du kan berätta om. Men alltså, du känner ju nästan alla musiker som finns i Sverige egentligen. Alla vet vem du är och du skriver om dem. Du gör porträtt på dem. Stämmer inte det? Ja, jag tror väl inte att det stämmer 100%, men det är sällan saker stämmer 100%. Jag menar, jag känner inte alla musiker. Nej. Men jag har en väldigt bred och omfattande kontaktyta. Ja. Och det beror ju på att dels att jag har haft det här intresset med mig hela livet. Och att jag då har jobbat yrkesmässigt på ett sätt som har gjort att jag har fått naturlig kontakt med musiker. Jag har jobbat som kommunal kultursekreterare och har arrangerat en massa konserter. Och jag har under de senaste, vad blir det, 40 åren eller sånt, skrivit och intervjuat framförallt svenska jazzmusiker på den där nivån som man kan säga att ja, de bästa. Och det har gjort att ja, kontaktytan är bred och omfattande. Tycker du inte själv att du är på något vis i centrum trots allt? Nej, men det gör jag inte. Men, nej, musiken är ju centrumet och jag har lyckan att ha det intresset och får man väl ändå också säga den förmågan att ta mig in i detta centrum genom att vara ett språkrör. Mm. En budbärare och en lyssnare. Och om man tar i lite grann, då skulle jag säga att jag vill också vara en folkbildare faktiskt. Ja. Jag tycker det är ett utomordentligt begrepp. Jag har jobbat mycket med fackliga frågor. Jag har varit chefredaktör för tidningen Musiken, som är Musikerförbundets tidning. Och när jag slutade med det och frilansade som journalist under några år, så blev jag erbjuden Symfonikernas tidning Symfoni. Och också väldigt givande, även om det inte handlade om jazz. Och allt sammantaget så har jag kommit att bli nära, komma nära jazzen. Mm. Men min första profession är väl ändå fortfarande att jag är lyssnare. Nu har du och din hustru Nilla, ni har en sajt som heter Jazzportalen. Ja, vi till och med kallar den för, vi vill vara så personliga så vi säger din jazzportal på nätet. Din jazzportal. Ja. Vad betyder fotografierna för er sajt? Jättemycket. Jättemycket. Dels betyder de mycket när de kommer dit. Alltså att de finns där. Sen betyder de väldigt mycket för mig när jag ska skriva. Du tittar på bilder? Ja, alltså när Nilla har tagit sina bilder. Och jag menar, idag framkallar man, stoppar in ett chip i datorn och så plopp, så sitter de där. Det inspirerar mig att skriva. Det är väldigt viktigt. Återser konserten? Ja, den återskapas. Känslan och det återskapas på ett sätt som inspirerar mig. Mm. Och sen gläds jag fortfarande åt att vi kan göra det tillsammans. Du har en väldigt bra radioröst och du har också jobbat då och gjort ett program på radion. Vad hette det programmet? Ja, jag kallade det för Body and Soul. Och hur många år gick det? Det gick 3 år. Under åren 2001-2003 hann jag göra en 150 timmes långa Body and Soul-program. Och jag kanske fel att säga, men det var liksom det som kom efter Leif Andersson, när han dog så kom du. Ja, rent kronologiskt så är det inte fel att säga så, därför att det fanns en timme anslagen till
kallar för mainstream jazz. Och jag var faktiskt nere i Malmö och träffade som frilansjournalist då. Jag skrev för en mängd tidningar under perioden. Och då tyckte jag att jag skulle vilja prata med Leif Andersson. Ja. Och det var för en arbetsgivarorganisations tidning. Jag visste ju att han var ganska högerorienterad. Och då passade det bra med en arbetsgivartidning. Och han skrädde inte orden när det gäller hur mycket facket har förstört för samhället och så. Mm. Men så att, eftersom jag har också gjort journalistiskt arbete som inte bara handlat om musik. Men i det här fallet var det ju både det att han var en radiolegend och en profilerad person. Och han sa det då bland annat att han räknade med att de skulle bära ut honom från radion med fötterna före. Därför att han var så etablerad. Och det gjorde de ju också. Han dog ju på sin post, kan man säga. Nej, jag menar, han dog inte i en studio eller sådär. Men han avled lite tidigare än han borde ha gjort. Och då blev det ju tomt där i den där programtablån en timma. Och då blev jag tillfrågad av dåvarande P4-chefen Kerstin Oskarsson hette hon. Som jag kände eftersom jag hade jobbat med lokalradio också i Radio Gävleborg under en period. Så vi kom överens om att jag skulle ersätta Smoke Rings. Jag fick välja programtitel. Jag fick ett förbehåll. Och det var att jag gärna skulle spela musik som var lite modernare än vad Smoke Rings hade gjort. Och det hade jag ingenting emot, därför att jag hade något modernare smak, eller har en något modernare smak än vad Smoke Rings hade. Så det rullade på bra redan. Varför tog det slut? Ja, det är en bra fråga. Det som hände var, lyssnarmässigt måste jag säga, det var att siffrorna steg väldigt påtagligt hela tiden. Och när vi kom in på det tredje året av mina, ja, det tredje året, då hade jag högre lyssnarsiffror än Smoke Rings till och med. Jag hade uppemot 200 000 lyssnare varje lördag kväll. Och då kände jag att nu blir det för mig som det Smoke Rings sa. Att de kommer få jag slutar först när de bär ut med fötterna före. Som han som sagt något drastiskt uttryckte det. Men det hann jag inte. För att det kom en ny chef på P4. Och hon ansåg att P4, Sveriges Radio P4, riksprogrammen. De skulle hållas fria från jazz. Och därmed avbröts mitt kontrakt med Sveriges Radio. Sörjer du över det? Du har ju en radiostämma, du har ju en radioröst. Och jag tyckte att det var ett bra program. Mm. Jag tyckte att det blev bättre och bättre. Jag gjorde fler och allt mer rutinerade intervjuer som jag stoppade in bland skivorna. Så att jag sörjde ganska rejält. Fortfarande? Ja, det är klart att man kan inte gå och sörja allt för länge. Men jag blev ledsen därför att jag tyckte, en sak är om man gör bort sig eller gör sig omöjlig, svår att arbeta med eller att lyssna siffrorna går i botten och så vidare. Här talas om en allmän smak. Ja, jo, alltså P4 enligt den nya chefen skulle ha den sortens inriktning, så att jazzen fick inte plats helt enkelt. Jazzen hade sitt hemma rum, sin adress i P2 han såg. Aha, aha. Men vem har övertagit det här jobbet nu då? Det är väl ingen. Men när kommer ett sånt här program tillbaka? Kommer inte du tillbaka? Ja, om jag vore den som bestämde om det här så skulle jag väl åka raka vägen härifrån och inte i en studio och börja spela in bra. I radiohuset? Ja, det skulle jag kunna göra utan någon större eller ingen förberedelse alls. Men jag är rädd för att
det där med att det ska vara jazzfritt i P4, det gäller nog fortfarande. Mm.